Tja, välkomna till Gaminggrannar. Dave här och Emily. Ja, bakom kameran. Det här är en lite speciell video. Som ni vet, älskar ju Dave, jag, ljusskyltar. Du vet om honom, Emily. Jo då. Vi försöker smicka ut så många ljusskyltar vi kan här i Dave Cave. Och de är ju svåra att få tag på nu för tiden. Det är inte lätt. Är det inte? Jag har ju turen att börja köpa alla de här långt innan priserna börjar gå upp. Och här har vi en ny skylt förresten, Emily. Den kan jag filma lite här. Ja, just det. Philips TV-videos RGB-färgerna. Väldigt snällt av en som hittade den och kontaktade mig så jag fick köpa den. För bara några veckor sedan, jättesnällt. Lustigt nog så hämtade jag den i Jönköping. Och Jönköping kommer vi in på nu. För nu är allting, vet du det, över. Men det vi ska se nu är att alldeles nyss på Tradera så var det någon person i Sverige, i just Jönköping då, som la ut massa annonser med tv-spelsbutiksutrustning kan man säga, Emily. Vi snackar skyltar, sådana här, ja men typ lite liknande, ja men så här, typ sådana här. Sådana här skyltar som är, inte, häng med här med kameran. Ja men lite långsamt får det gå. Kom, jag är så hetsig vet du. Sådana här skyltar lite fasta, blandat med ljusskyltar, den här Super Nintendo till exempel, och lite annat. Jättemånga annonser som går ut, eller gick ut, det pratade jag i dåtid för jag, som gick ut idag. Massa spännande ljusskyltar och jag var intresserad av att ha några stycken, så jag tänkte jag insåg när jag satt och skulle bjuda, men det här kan vara lite kul att dokumentera och filma. Så jag filmar här när jag satt och bjöd på de här skyltarna. Så den här videon i 10 minuter blir mycket filma mot en skärm och snacka om ljusskyltar. Och se priser som bara sticker iväg. Så det blir mycket snack om pengar här också. Det kanske inte är så jättekul alltid. Men så blir det i den här videon. Ja, vad mer ska jag säga med det eller? Nej. Nej, det är spännande att se här nu. Vann jag någon skylt eller gjorde jag inte det? Det är ju frågan. Jag ser ju ganska nöjd ut så jag kanske har gjort det. Vem vet. Men som sagt, nu klipper vi och så får ni se, var beredd nu på att David filmar in i kamera, alltså David filmar in i en dataskärm. Och jag hade ju tur här, jag lyckades muta barnen med sån här, vad heter det, utgräva kit. Så man hör dem sitta och banka ganska mycket under vad det som låter. Nu har jag pratat tillräckligt, så nu klipper vi och så mot Tradera och mot budgivning på skyltar. Let's go! Snabbt här nu, det är väldigt brådis, det här händer grejer på datorn här som vi snart ska se. Som ni vet så älskar jag ljusskyltar. Och just nu är det lite bonanza på Tradera. Det är någon som säljer massa ljusskyltar och allting går ut nu. Och priserna är helt galna. Vi ska se om vi hinner kolla på något avslutat strax här. Men det vi har upcoming här, det blir lite Tradera live här helt enkelt. Det vi har på gång är Nintendo Fiberskylt. Nintendo Entertainment System. Oj, redan uppe i 17 000 här nu. Och det är en minut och kvar. Ska vi se vilka som bjuder på den här. Vi har Sega Freaks, vi har Parka, lite bekända namn så där. Vi ska se, ja men det är bara de som har bjudit än så länge. Vi ska se vad den här går till. Det har varit grejer här nyligen som precis har gått för bizarra priser. Vi ska se, men jag vet inte om jag, i och för sig, vi kan trycka bort härifrån. Det är lite svårt att koncentrera sig på två saker samtidigt här. Det här ska jag bjuda på med en stund. Vi kan öppna den. Den vill jag ha sjukt gärna. Vi ska se vad den kommer att gå för. Men nu ska vi ska se. Avsluta. Där ska vi se. Vi kan se till exempel att här har vi dem. Här har vi dem som har avslutats precis. Vi har den där flaggan som jag faktiskt har. Den gick med 9088 kronor. Det var jag inte beredd på att den skulle göra. Och sen har vi den där Nintendo Don't Play It Or. Den gick för 8 och 9. Helt galet det också. Den har jag faktiskt. Och den har jag också. Den har jag också. Och sen hade vi den här. Och den här har man ju velat haft så länge. Men jag hade inte lust att betala de pengarna tänkte jag säga. Den här gick för... Ska vi se. Trycker vi där. Den där är jätteläcker. Sega. Här börjar äventyret. Den gick för 20 000. Och det var faktiskt... Jag tror det var Spel och sånt som vann. Ja precis. Spel och sånt vann den. Så den lär ju hänga i deras butik snart. Det är ju trevligt. De har ju mycket skyltar. Och den där gick också. Den hade jag velat haft med. Jag skulle ha bjudit med där alltså. När man också spelar sånt. Så får man gå och avnjuta den där. Men då ska vi se. Vad hade vi? Det är den här. Oj, den är slut nu. 36 500. Nu missar vi sista sekunderna här. 36 500. Men det är ungefär det man var beredd på att den skulle ge. Den har jag också hängat. Jag har ganska mycket. Den har också står här. Ta-da! Men okej, det gick för så mycket. Det är bra här nu att auktionerna innan här går för mycket pengar. För då kanske inte folk har några pengar kvar när de vill bjuda på det jag vill ha. Vi ska se.
den där gick 36, då ska vi se. Då kollar vi på pågående. Det vi har på gång är den här Super Nintendo Super Bright. Ganska vanlig skylt i Sverige ändå faktiskt. Man stöter på den titt som tätt, men den, jag tror inte de handlar den i USA faktiskt. Och ja, man är ju glad att man köpte mycket av det här back in the days när det inte kostade så mycket. De här grejerna har ju verkligen så mycket annat gällande tv-spel. Tv-spel överlag har ju svupp i pris senaste åren, och även såna här ljusskyltar med mera har ju verkligen bara skyrocket, som man säger. Men nu är det 1:20 kvar här på Super Nintendo Super Bright-skylten. En fin Super Nintendo-skylt från butik. Den har en blank och fin relief framsida. Men det här är jätteläckert. Vi har ju en Super Nintendo. Ja, den står ju faktiskt här. Den är ju superläcker. Diddy Kong är i vägen. Den är superläcker. Ska vi se vad current mark your value är för den här då. 54 sekunder kvar. Jag antar att det här uppdaterar sig självt. Men... ska vi se vad den här... jag skulle tippa på att den här landar på 18 300 kanske. Det skulle vara min... magkänslisning. Ska bli kul att se om vi har rätt här. 30 sekunder kvar. Och sen ska vi hoppas att ingen har någon pengar kvar till den här. Det ser ut att vara jättefint skick här. Nu hoppar vi tillbaka sen. Nu är det spännande. 20 sekunder. Vi ser här. 15 sekunder. Jag antar att det ploppar upp automatiskt här, men jag vet inte. Det kallas ju sniping och bjuda när det är några sekunder kvar. Vi får se här. 9-5 ska den stå still. Den borde hoppa nu alltså. Den borde hoppa. Varför hoppar den inte? Där, 14. Bara 14 ändå. Oj. Får en massa reklamer också. 14 000. Och vem vann den då? Vinnare. Citronkräm. Trevligt. Jag vet inte vem det är. Men det var kul för citronkräm. Men då ska vi se här då. Då är det 5 minuter kvar på den här. Och 28 sekunder. Vi klipper tillbaks när det är dags för bjudning för mig på World of Nintendo. Aj, rackarns. Precis när jag slutade filmen här så dök den upp till 7:04 här. Vi ska se vilka som har varit med och budat på den här. Det är Sega Freaks. Aj, aj, aj. Då har vi ett konkurrens om de vill ha den här. Och även Quartex. Två erkända samlare i svenska retro-scenen. Mm, spännande, spännande. Hur mycket ska jag bjuda i frågan då? Jag funderar några minuter till här. Vi ser. Det trevliga med den här skylten är ju att den är hård plast på framsidan, som vi ser här. Det är otroligt fint skick. Och på baksidan kan faktiskt, man kan lätt tro att det är framsidan man ser här, men det är faktiskt baksidan man ser, och då är det som en pappskiva. Vi ser det mycket på grund också av att vi ser att det är upphängningshål här. Vi ser att pappen har krackelerat lite. Så det där är baksidan. Så är man riktigt hardcore kan man ju till och med ta bort pappskivan som brukar lossna ibland, så kan man ha det som två skyltar. Kan man göra. Det kan vara trevligt. Men så där ser den ut. 7:04 fortfarande. Man ser också här att den som säljer har lagt till här att den kan även skicka... ursäkta att ni har bankanet där. Det är mina barn som jag uppehåller med en leksak just nu. Sådana här lera man gräver ut saker i. Men den som säljer har lagt till med att det är utländsk frakt också. Så antagligen har vi kanske lite folk utomlands som är med och bjuder här också. Men nu är det 3 minuter kvar här då. Vi hoppar tillbaka när det är en halv minut kvar här. Att döma av alla de här annonserna som vi såg, så skulle jag tro att det är någon som har kommit över ett gammal butikslager helt enkelt av tv-spelsreklam. Så att för den som säljer tror jag är ett nystartat Tradera-konto. Men nu ska vi se, den där gick där. Som sagt, 1:40 kvar. Jag är lite så här, jag börjar få lite så här pirr i kroppen. Hur mycket ska jag bjuda då? Det blir en fattig månad april alltså. Jag tror ändå jag slänger in 11 500. Nej, hur ska 11 898. Det är härligt. Det här kommer gå för mer än så. 448. 12 448. Det är så jävla mycket pengar alltså. Det är mycket pengar. Ta
på 11 500. Jag nästan så jag inte vill vinna den här. Det är jobbigt med den här grymma grejen som man sjukt gärna vill ha, men man... Det är så jävla mycket pengar. Oj, det ska vi skriva för alldeles mycket. 45 sekunder kvar. 11 548. Nej, det är för mycket, David. Jag kan inte bjuda så mycket. 30 sekunder kvar. Vad ska man göra? Ah, vi kör YOLO. Jag får sälja någon monitor eller någonting. Det kan det vara 6. Nej, den är redan uppe alldeles för mycket. Åh jävlar, här är jag knappt bjuda. Nej, det blir för mycket. 15 500! Reign Supreme. Ja, men han känner mig också igen. Ja, men det kanske var bra då att man inte vann något då. Sparar man ganska mycket pengar. Och jag har ju alla mina skyltar, så att jag ska vara glad med det man har. Visst är det som man säger? Fast tyvärr är det väl någon genien som ständigt vill ha det man inte har. Men trevligt, de här verkar ha hittat ett trevliga, fina hem här nu då. Vad hade vi kvar på minneslistan? Det är Saturn Demostel från 95. Ingen som har bjudit på den ändå. Där har vi den. Ja, det är nog 46 kvar. Men den får se. Det var inga monter, ingen konsol. Men hoppas ni gillade denna otroligt randomized Tradera Nintendo Bonanza butiksreklamsvideo. Nästa video jag ska göra ska jag faktiskt unboxa det här lådan. Det kan bli spännande att få det här lite trevligt spel jag har kikat på. Men ja, tack för att ni tittar på den här videon. Om ni inte gör det redan får ni jättegärna prenumerera på mer innehåll som kommer framöver. Och ge gärna en tumme upp. Ha det bra allihopa. Peace out!